Ja, bästa festdeltagaren. Det här var premiär för Vals på Söderfjärden. Ett nyskrivet musikstycke av K.G. Backholm som ni hörde här på Brasket. Han ackompanjerades av Kalervo Kantola på gitarr och Clark Jakobsson på saxofon och Pelle Jansson på bas. K.G. Backholm känner Söderfjärden sedan unga år och har komponerat den här valsen enkom för det här festtillfället. Så tack för det, K.G. Tack, tack. Det är mycket enkelt att skriva en vals på den så här vacker plats, det faller ju av sig själv. Vunnit inte den här meteoriten när den kom ner i tiderna. Var det kanske just den vackraste platsen på den här planeten? Den hade ju verkligen perspektiv på den här planeten. No, oberoende så är det en särskilt ställe och ett lämpligt ställe att skriva en vals för. Tack för det. Joo, no niin, hyvät juhlavieraat. Tämä oli Söderfjärden valssi, K.G. Backholmin uuden kappaleen ensimmäinen esitys. Lasse Hjelt framför nu sången om meteoriten. Det är ur Börje Backholms diktskrift Sången om slätten. Börje Backholm var under många år en lysande kulturprofil i Sundom. I ungdomen var han bosatt på Söderfjärden och den runda slätten var ett omhuldat tema i hans poesi, prosa och forskning. Omkvädet i sången om meteoriten är tonsatt av K.G. Backholm och som här ackompanjerar tillsammans med Kalervo Kanto. Ja seuraavaksi Lasse Hjelt esittää runon Laulu meteoriitista, jonka Börje Backholm on kirjoittanut. Börjehän oli vuosia tunnettu kulttuurihenkilö Söderfjärdenillä ja Sundomissa. Laulun kertosäkeen on säveltänyt K.G. Backholm, joka säestää hanurilla yhdessä Kalervo Kantolan kanssa kitaralla. Du stora slätt, du kustens jättekrater, emellan bergens muskulösa lår. Din födelse var blott en nyck av kärnan som ville bada i din klara vik. Du avlades ja, du avlades av havets fostervatten. En lycklig händelse, en slump unik. Din lerkropp växte till och gjordes fruktbar av sol och vind i sekellånga år. Av bergens ridderskap du fick din adel vid ett dittills okänt hav. I sekler var du kustens goda moder,
för fisk och fågel i stor lyckenhet, liksom för mygg och sländor som beständigt lovsjöng din givmildhet. I sinom tid du reste dig mot rymden. I sinom tid du reste dig mot rymden. Du spände skogars bälte kring din midja. Ur bergens källor rann din livssaft fram. Så blev du till en del av höga rymden, med arvsrätt hos en hög meteorit. Långt senare ditt namn blev Söderfjärden. Ett helt förträffligt namn som passar dig. Kustens kärne öga, som fick till far en stor meteorit. Du stora slätt, du kamp för många strider, du dotter av en stor meteorit. Din skönhet har sin like ej i Norden. Din saga är ej någon annan saga lik. Söderfjärden, sehän on tämä aava. Kun katson sua, mietin, kylläpä olet laaja. Joka suuntaan voi katsoa, pyöreä, mutta ei pullea, litteä olet, mutta rikas, kaunis, rakas meille kaikille. Siitä Börje Backholm on kirjoittanut tässä runosviitissään ja romaanissaan. Kuinka miljoonia vuosia sitten tämä aava syntyi, varttui rauhassa ja kukoistaa tänä päivänä, joten eteenpäin minäkin tästä lähden.